Bilpatrullen! Wow! Titta på hur Jerry tar de där kurvorna runt sjön. Han övar säkert inför det stora loppet imorgon. Hej Jerry! Det börjar bli mörkt. Ska du vila nu? Det är helt otroligt att Jerry övat för loppet hela natten. Jerry, du borde verkligen ta en paus innan du råkar ut för en... olycka! Det verkar som att du kommer att behöva hjälp att komma upp ur gyttjan, Jerry. Jag undrar vad Matt och Frank gör. Hej killar! Jerry behöver er hjälp. Han sitter fast i gyttjan vid sjön. Ja, ni har rätt. Han ska vara med i det stora loppet i eftermiddag. Men jag är inte säker på att han kommer att hinna det. Kan ni hjälpa till? Härligt! Han sitter verkligen fast, eller hur? Det verkar som att de arbetar med racerbanan här intill. Jerry har tur om han är uppe i gyttjan i tid för loppet. Har du fått någon idé, Matt? Självklart! Bärgningsbilen Tom kommer att kunna dra upp honom. Han hjälper till på racerbanan. Vi åker och träffar honom. Där är Tom. Hoppas att Matt kan övertala honom om att komma och hjälpa Jerry. Men var tog Frank vägen? Gick det bra med Tom? Jag tror att Frank har fått en annan idé. Självklart! Sjön är inte långt ifrån banan. Kanske kan lyftkranen Charlie lyfta honom ur gyttjan och ta med honom hit. Härligt! Det verkar som att Charlie kommer att hjälpa till. Du Jerry, Matt och Frank har tagit med sig lyftkranen Charlie för att lyfta upp dig ur gyttjan. Nu behöver vi få Jerry till racerbanan. Det är fortfarande lite tid innan loppet börjar. Nu ska vi få det avtvättad och klar. Härligt! Bara hjulen som behöver bytas. Undrar om Tom är ledig nu? Åh, det verkar som att Matt redan kollat upp det. Och den här gången kunde Tom hjälpa. Det börjar bli ont om tid. Vi behöver få på de där hjulen snabbt. Charlie hjälper oss igen. Nu ser vi till att få på hjulen. Perfekt! Precis i tid för loppet. Loppet är igång och det verkar som att Jerry har chans att vinna.
Kanske var det en bra grej att han fastnade i gyttjan eftersom det innebar att han var tvungen att vila. Han gjorde det! Han vann! Wow, du gjorde det! Och för bara ett par timmar sedan var du helt fast i gyttjan. Och det här är helt och hållet tack vare de här killarna. Vilken underbar laginsats. Hej Ben! Du verkar glad. Var är du på väg? Ben, se upp! Åh nej, Ben. Är du okej? Stanna här. Jag ska ringa efter bilpatrullen. Här är Matt. Vi ropar på honom. Matt! Matt! Vänta! Ben behöver din hjälp. Han har fastnat på bron. Matt, vad gör du? Bron ligger ju till höger. Åh, du vill ha med dig Frank som hjälp. Jättebra idé. Ben, oroa dig inte. Matt och Frank ska hjälpa dig ur det här hålet i vägen på nolltid. Det verkar som att vägen blockeras av de här klippblocken. Visst, bra idé. Vi ropar på bulldozen Billy. Han kan rensa vägen åt oss. Billy! Matt och Frank behöver din hjälp med att rädda traktorn Ben. Följ med! Okej, Billy. Nu ser vi till att man kommer fram på vägen. Okej, mina vänner. Nu åker vi. Det var en bra idé, Matt. Men det verkar som att Ben är för tung för dig. Vad gör du, Frank? Ta det försiktigt så du inte kör på Ben. Åh, jättebra idé, Frank.
Kom igen Matt, kom igen Frank, ni klarar det snart. Ja, bra jobbat killar! Nästa gång ska du nog försöka se efter vad du kör, Ben.